30, 1. Du missade. Okej, ett, två. Vad hände? Tog du? Vänta, jag skjuter upp i luften. Eller nej, du ska äta lite. Det blir fett brett här. Oj, jag råkade trycka den bakåt här. Sluta! Det träffar ju inte. Du suger på sidan. Du suger. Vi kanske ska stänga av nu. Baby.